Andreas hårdisk service. Ja, där har vi, där sitter ju, den går ju till, där får det vara modermatningen. Den går till, gick till minus och den, ja, den gick också till minus. Nu tar löder den där. Den, oj, den också är borta nu. Där, nu, titta, nu rycker det här bort ifrån. Snurr. Men du, nu är den snart klar. Där gick det ordentligt, va? Var det den? Oj, så är den, brann upp den här. Ja. Där brann det. Det, vi måste bort, ut med all rök ur den. Det, så det är röken som jag inte funkar. Någonting med de här, där stämmer det. Ja, där, precis. Så är det, det var lite, ja, det är mycket rök i den här. Den här är bara lite, ja, där, nu får du ut mer rök, det är bra. Oj. Man vill inte att den ska fast. Jag tror det är lite mer i motorn också. Lite mer rök i motorn. Oj,